det är ju ingen fantasy på det sättet att det är en påhittad värld, utan det här är ju modernt och nu. Det är högt tempo i berättelsen och efter varje kapitel så vill man bara läsa vidare, man vill vända på bladet. Barnbok, tänkte jag, att behöver jag ändra min stil liksom, att det ska vara lite mindre detaljer och sånt. Men sen sa han, ja, gör som du brukar liksom. Och jag bara, okej. De slåss och det händer grejer i de här böckerna. Men vi har ju hela tiden tänkt att det ska vara autentiskt. Det ska vara på riktigt. Så som det händer ute på skolgården och så som barn kan vara mot varann och så. Ja, men det där bestämde vi från början, att inte gulla till det. Att det ska inte vara så där tillrättalagt. För att det är ju så, som jag tittar på mina ungar, det som de tittar på nätet och filmer och spel och så. De tål en hel del. De gillar när det är liksom tufft och läskigt. Och så där. När vi var ute och visade bilder, scener ur Grimmen, för där är en hund. Som barnen fick då se för första gången. De hade läst om den. Då satt de och de här gick i femman. Då satt de och klappade på bilden. På bilden liksom, när de äntligen fick se den här hunden. Alltså, ja, men det där var ju någonting som vi kollade. Du fick ju rita karaktärsprover innan vi liksom bestämde oss för att teama ihop oss med dig. För vi visste att du kunde rita action, men sen så ville vi se att du kunde rita känslor. För det är ju så, de här killarna, Alrik och Viggo i böckerna, de har ju en mamma till exempel som inte är så mycket att lita på. Och det finns ju såna här väldigt känslosamma scener när Alrik pratar med sin mamma i telefon och så. Och det som man ser i den bilden av hur det gör ont i hans hjärta och hur han också vill skydda sin lillebror så att han vänder ryggen till så att hans lillebror inte ska se hur ledsen han blir och så. Och det fångar du liksom i en enda bild så att man knappt skulle ha behövt skriva någon text. Det ska svänga mellan att man ska få skratta, man ska få bli rädd. Och sen så ska man få berättelser om, alltså när det faktiskt tar tag i hjärtat och man känner att ah, men så här är det och så här kan det vara på skolgården och så här kan det vara med ens föräldrar.